Thomas Elof som... Fan, då blir det pipp mindre nu då. Skål på dig. Ja, vad gör man inte för sina kompisar? Hur känns det nu då? Grattis Thomas! Det är inte mitt fel, det var inte jag som gjorde det. Kom nu Thomas, var inte så jävla blyg där borta. Nu ska vi köra sista låten i alla fall. Jo, för sen ska vi gå bort och kasta tomater på Sabaton. Nej, det är jag skojar. Det är våra polare. Men vi kan kasta in i alla fall. Inga hårda saker, bara ruttna. Ja, ska vi köra sista låten då? Ja. Roswell 47.